Hallå? Är det Max Schmidt? Ja. Ja. Det är Peter. Vilken Peter? Peter Eriksson. Vad fan, är det du Peter? Det var länge sedan. Ja. Jag fick ditt nummer ifrån Mossberg. Han sa att du bodde i New York. Ja, det stämmer. Ja. Jobbar som reklamfilmsfotograf, va? Ja. Går det bra? Mm. Ringer jag och stör? Jag höll på att ta livet av mig, men det kan jag ju göra någon annan gång. Ja, just det.